Nej, jag tror inte på Trump och inte på Obama heller och inte på Hillary Clinton heller. Men nu är det ju Trump som man ska tro på eller inte tro på. Jag tror inte på det där därför att politiker och politik har krympts till att vara styrt av pengar och business. Allting är business. Informationsvärlden, underhållningsbranschen, Hollywood, nyheterna, alltihopa är djupt rotat och styrt av business. Evert Taube gjorde en fantastiskt fin sång där han sjunger att det är krig och politik som har fördärvat vår jord. Och det kan man hålla med om. Då ska man förstå att krig är den extrema formen av business. Och sen 80-talet har den blivit härskare helt och hållet. Så vi lever i en business-fascism, skulle man kunna säga. Trump, han gör ju stort väsen av att vara en self-made man. Han står med sina egna pengar så han behöver inte liksom vara korrumperad åt något håll. Alla som vet någonting och minns kan erinra sig att Trump höll på att förlora hela sitt imperium. Han var en sån här väldigt firad och framgångsrik affärsman på 80-90-talet. Det är han väl fortfarande, men han var en av de här riktigt lyckade figurerna. Men då hade vi en byggkrasch och hela hans värld höll på att rasa samman. Vem kliver in och räddar honom? Det gör vännerna ifrån bankvärlden. Det är Rothschilds. Och det är Rothschild som är hans dolda hand. Och grundförutsättningarna till att han överhuvudtaget har blivit vald till president vilar i samma intressesfär som Hillary Clinton skulle ha vilat om det hade blivit hon som hade blivit president. Och som det var för Mr. Obama som lade en slags sordin på hans talekonst så tillvida att det blev mycket snack och lite verkstad. Det var inte lite verkstad, men det var inte den verkstad som rimmade med hans tal, så att säga. Det rimmade inte riktigt bra. Under den fantastiska fredsförstens Obamas tid mördades det och krigades det varje dag under hela hans presidentämbete. Men han var ju snäll, var han inte det? Åja. Det är väl förmodligen på ett liknande sätt i Sverige också. Att politik är business. Och om man har varit snäll och spelat sitt spel bra, så blir man belönad med väldigt fina förtroendeposter i businessvärlden som grädde på moset, förutom att man får en väldigt bra pension. Allt är väl och riktigt utifrån den kontexten eller det sammanhanget, kan man väl säga. Men för mig som privatperson så bör jag kanske ta det hela med en nypa salt och se det för vad det är. Det är en underhållning som det handlar om. Vi blir underhållna och samtidigt lite granna styrda. Ja, jag är en konspirationshistoriker. Eller historiker är jag inte, men jag är en konspirationsteoretiker. Så tillvida att jag är fullt övertygad om att någon vill påverka mig. Inte minst till exempel att köpa en ny telefon, till exempel som den som jag har i min hand just nu och bloggar med. En utomordentligt fin sak som gör det lätt
att spela in sig själv och lägga upp sig på YouTube med bara några minuters varsel. Simma lugnt. Se den offentliga verkligheten som underhållning. Och låt det inte vara viktigare än så. Tack för kaffet.